God för... Ja. God förmiddag. Klockan är 9:30. Jag ska... Men... det är måndag idag. Dagen efter från igår. Gårdagens video. Nu ska vi se. Jag har öppnat min kalender. Jag fick ett kinderägg. Som jag pratade om igår också. Jag fick lilla Rudolf. Jag tar det som att det är det i alla fall. Och så kan jag sätta fast honom. Så. På ett papper. Och jag ska nu faktiskt in. Ska sätta på den här korken. Va? Jag har räknat ut hur många julmust jag kan dricka. Varenda dag. Från och med idag till. Tills jag åker helt enkelt. Jag är ju inte här julafton. Men jag har ingen läsk faktiskt. Från efter julafton. Från till helgen. Till nyårsafton. Så att jag får dricka väldigt mycket saft. Men jag har mycket. Jag har påbörjat att jag ska dricka saft idag. Jag ska fylla på min vattenflaska. Jag ska dricka. Jag är inte till den. Faktiskt, jag ska göra det nu. Jag ska faktiskt göra det nu. Fylla den faktiskt. Sen ska jag sätta, jag ska prova mina leggings. Det ska jag göra först. Jag köpte sådana, nej men de visar jag väl igår också tror jag. Sådana här leggings. De ska vara fodrade. Och det är XL till 3XL. Så det är två storlekar jag är en. Och jag tycker inte riktigt om det egentligen. Jag ska prova dem. Ja, här är nagellacket förresten, det blåa. Med glitter. Alltså jag dog för det. Seriöst. Nu ska vi se här. Den lilla mjölken. Jag tycker inte om att dricka mjölk längre som det är. Det är så konstig eftersmak i munnen. Jag har inte ätit upp kinderägget chokladet. Jag har inte gjort det. Jag kände liksom det var lite för tidigt. Jag ska fylla vattenflaskan. Jag ska dricka. Jag återkommer. Halleluja moment. Ska jag säga er. Med leggingsen. Men de kommer vara väldigt svåra att gå på toma. Och det är extra söm i rumpan. I och med att det är foder i dem. Så de måste vara liksom. Mer elastiska. Vad gör jag ute i köket? Jag har mitt vatten i där inne. Den skulle jag kunna ta där kanske. Ja, den skulle jag kunna ta där. Så. Jag blev ju varm. Och det är jag ju varm när jag klär mig. Så att det är ju liksom. Nästan piece of cake. Mitt problem var med. Nu måste jag göra handen under igen ändå. Fram och tillbaka. Den ska vara kvar. Den ska också skena ut. Förlåt för vinkeln. Men det får bli som det blir helt enkelt. Jag hoppas inte tappa telefonen nu. Den ska vara kvar där. Var är mitt vatten? Den är i sängen fortfarande. Vattenflaskan. Men gud med det här. Vi måste ändå sitta här ändå. Jag ska, ska fixa min almanacka till köket. Nej men jag har två sömmar i dessa leggings i rumpan. Och jag är inte van vid det jämfört med de andra leggingsen som jag köpte på Ängelbacksbodan. Så det var svårare för mig att få på mig dem. Men jag erkänner faktiskt att de sitter jättebra. De är jättesköna runt midjan. Så jag höll på att dö. Seriously. Jag ska säga till. Nej men den ska jag sätta ut i köket. Den tar jag mig in igen. Så den tar ett stort hus. Alltså ett hus. Det är bara en tvåromslägare. Här har vi öppnat. Och jag brukar ju aldrig ha. Kläder på mig nu. Alltså för sig med. Alltså liksom. Äh,
jag kan inte, jag tycker det är sjukt äckligt att gå runt med kläder som är helt nya. För det är väldigt mycket färg. Och helst de där när man provar göra färgen. Jag vet inte hur många som har provat vad det nu är jag provar för någonting. Och hur fräscha har de varit? Jag provar ju, men jag kan inte ha den sen när jag kommer hem och liksom inte tvätta den. Där blir jag äcklad. Fruktansvärt äcklad. Men vi är så olika och tur är väl det. Nu ska jag ha en perm. Är den här då? Jag har många permar. Det är en perm där. Men det är inte den jag letar efter. Jag har en perm här, men här är viktiga papper i den. Yes, jag ska sätta mig och göra den här almanackan för december månad. Och jag kan sitta med dem. Alltså gud, jag kanske skulle gå upp en storlek ändå. Men det är lite sådär. Det är lite genomskinliga tycker jag. Jag kanske blir för stor ändå i och med att de sitter så bra som de gör. Jag känner runt midjan. Är kanske en storlek till. Om det är en storlek till. Faktiskt. I och med att det var lite problem att få upp dem. Jag är ju som sagt, jag är så van vid bara att dra upp. Men som sagt, jag ska sätta mig och fixa här med så. Med almanacka och jag vet inte om jag ska sitta och lyssna på något eller vad. För jag ska inte sitta och mäta länge. Jag har ju öppnat upp den här boken igår. Jag var lite inne faktiskt för jag var lite lat. Och sätta upp den här på men snälla. Kylskåpsdörren. Tejpa upp den. Och sen sätta den bara någon typ av någon kläm eller någonting. Jämt till månaderna. För jag har ju en hel månad på två sidor oavsett. Men så tänkte jag, nej den är för fin. Jag vill se. Jag kommer ha den och klistra i. De här i papporna som jag har pratat om. Faktiskt. Kommer faktiskt göra det. Jag kommer faktiskt att göra det. Så. Men jag ska se vad jag har för färgpapper här i. Och vad, alltså om jag kan använda det till det jag ska använda det till typ. Och lite så. Jag ska ta. Jag måste köpa fler stativer ju. Detta är så jäkla pisstråkigt. Seriöst. Faktiskt. Jag vill köpa rejäla stativ och jag ska se om jag kanske kan göra det i januari. Se lite hur mycket pengar jag har fått över jämte till min semesterpeng för att jag fick med pengar över nu. Faktiskt. Jag fick faktiskt pengar över nu. Så, oj. Jag satte upp, blev lite varm innan. Jag har fixat med en liten lampa här i. Jag har meckat lite med ström och whatever, så för lite så. Sitter här i, fortfarande, i mina konstiga leggings. Men de sitter jädrans bra. Jag har inte ont någonstans. De sitter väldigt bra så, men inte bra i skrevet. I alla fall, jag har suttit här och fixat december och januari. Det ska tejpas upp på kylskapet som jag inte kom på innan. Det var ju fan vad jag var trög där. Och sen visste jag ju om att jag har hela nästa år. Den är klar nu. Jag var ju tuta att köra i januari. Så det är jätteskönt. Sen så... Ja, exakt. Sen så vadå? Ja, sen har jag ytterligare nästa år igen.
Så jag har hela 23 in i 24 till september. Alltså är det klokt? Alltså så mycket har jag kvar till september. Oktober, november, december. Det är bara 3 månader jag sätter in i den andra boken. Jämt i det året. Och sen kanske jag får ett helt år till i det. Ja, det är faktiskt riktigt kul. Det är det faktiskt. Och jag har verkligen älskat denna boken. Jag ska visa. Ni känner igen den. Den. Alltså det har varit så när jag har åkt ner till mamma jämt till dagstur. När jag ska åka hem igen. Och då har det blivit lite så. Jag behöver inte ha den boken mamma. Jag kommer inte använda den ändå. Och det är ju så sant. Och varför går inte att asa på den? Jag har saknat den så mycket. Bara för att ha den med. Bara för att den ska vara med. Då tycker jag om boken. Och de här flärpisarna, de kommer jag ju ta över till den andra med spiral helt enkelt. Och använda dem där. Så de ska ju inte vara kvar här i denna. Det blir för dyrt att köpa mig en ny bok för de här flärpisarna. För att jag ändrar ju inte de här flärparna jättemycket. Nu ska vi se, där är vi. November, den ska jag faktiskt ändra nu, så är det... Jo, det är ju de här. Ja, de här flärpisarna jag pratar om. Jag ser inte nu. Stäng. De flärpisarna där. Jag har lite privata där. Men det är de jag pratar om. Så, nu är vi i december månad. Perfekt, nu är vi på rätt sida. Så. De kommer jag ju använda i den andra boken också liksom. Men i alla fall de här leggings. Jag ska säga till mamma om att köpa mig 4 till om där är. Alltså, ja, minst 4 till. Jag måste ha 5. Och om det finns så många till. Vi ska prata nu i slutet. In i denna veckan. Så... Alltså jag är så mörg i huvudet. Så ska jag säga till henne att hon preppar upp helt enkelt. Så får jag ha mina boxershorts i istället. Istället för trosor kan jag inte ha. För de, alltså ni som är i min ålder-ish. Om ni vet vad jag menar när jag säger kalasbyxor. De kasar ner jämt till skrev som kalasbyxor. De blir kalasbyxor, det är liksom, jag vet inte hur, det är strumpbyxor fast lite tjockare. Men de tyngde sig så pass mycket under dagen så det blev så att de kasade ner. Och de kasade inte av, de bara kasade ner helt enkelt. Men om man köpte en storlek mindre så var de alldeles för små, då gjorde det ju ont. Så det var verkligen, alltså det blev som, vad ska jag säga, långkalsonger fast för tjejer. Faktiskt flickor. När jag använde det jämt till klänning och såna grejer. Åh, herregud vad länge sedan det var. Oh. I alla fall så, då gick jag ju på fritids. Så sen började jag med leggings när jag gick på högstadiet och sånt. Åh, jag älskade det. Oh my god, jag älskade leggings på den tiden. Jag gör det ju fortfarande. Jag vill bara gå i leggings. Så det är inte det som är det. Alltså. Ja. Yes. Nej, nu ska jag ta en paus från den här. Jag vill göra någonting med den här, men jag vet inte vad. Jag har ju pärlor. Så jag har ju snöre också. Så jag skulle ju kunna göra, tejpa fast den i bordet. Göra basic med någon fläta eller något. Men jag vet inte hur... Jag skulle vilja sätta den här i, för som jag menar,
Detta är mitt armband. Detta, det kommer jag vill ha glitterpärlor till denna här, denna faktiskt. Jag gör lite så basic bara. Men oftast blir inte det bra. För pärlorna går nog inte igenom det hålet. Det tror jag faktiskt inte. Det tror jag att de är för stora för det. Jag vill ha i soffan. Och sen har jag en som jag kan ta med mig när jag ska iväg helt enkelt. Och sitta på tåget och bara hålla eller flippa så här. Alltså, jag tycker det är så mysigt. Jag tycker det är så mysigt. Men jag ska ta på mig mitt armband faktiskt. Jag tror att det är lite för stort. Med en till två stycken. Jag vet inte om det är gummibandet som har gett med sig. Jag tror faktiskt det är det. Lite så. Jag avslutar. Jag har ingen... Jo, jag ska ha korv idag. Korv med makaroner ska jag ha idag. Jag måste äta upp min korv. Jag ska ta fram nu. Jag ska... Jag har inte sagt vad klockan är. 11:22. Jag skulle ha suttit och ätit nu egentligen. Men jag fortsatte med boken. Men sen kände jag liksom bara nej. Nu får jag ge upp det. Och... Så jag ska ta fram korv. Sen har jag då, jag har snabbmakaroner, jag har spaghetti och jag har pastaskruvar. Så jag har lite att välja på. Och sen, nu ska jag äta macka med skinka och rödbetssallad. Jag äter det så det sprudrar ur öronen. Och sen ska jag frysa in resten av skinkan. Och jag måste komma ihåg att jag har skinka i frysen. Det är vanlig påläggsskinka, det är ingen sån julskinka alls. Jag är inte jätteförtjust i det, den är lite torrare också. Så nej, det är påläggsskinka jag kör med här. Jag lägger den floppgrisimysen där, jag tar med mitt vatten. Jag ska dricka nu också, där ju. Alltså, jag ska köpa flösorna, jag ska göra det också. Jag ska säga till mamma när hon... om hon ska till ÖB. Hon brukar säga vad hon brukar köra någonstans. Och säga till henne att hon... Om de är framme, de där Pride-grejerna. Och så kanske säga till henne också. Säga att hon köper den här jävla stora visselpipan. Så jag kan få att mig snöra till. Nu ska jag äta. Jag säger, ni får ha en bra dag utöver. Så ses vi när vi ses igen.